Under början av 1800-talet så ökar befolkningen kraftigt i Sverige. Och det här sker samtidigt som jordbruket utvecklas när man inför nya metoder och tekniker som innebär att man inte behöver lika mycket människor i jordbruket. Och det här leder till att du får en allt större befolkning på landet som inte kan försörja sig och som söker sig in till städerna för att försöka hitta arbete där. Och för städerna så betyder det att du får en större befolkning, men också att du får fler fattiga. Och när det här börjar bli ett problem så måste man organisera om fattigvården. Det räcker inte längre med den typen av fattighus och barnhus som man haft tidigare. Och i Göteborg så tillsätter man en fattigvårdsstyrelse i slutet på 1700-talet och så inför man en ny organisation. Man delar upp de fattiga i fyra olika kategorier, allt utifrån vilket behov man har, om man kan arbeta eller om man inte kan arbeta. Och så inrättar man också speciella arbetshus. Och i de här arbetshusen så då erbjuder man arbete åt personer som inte har arbete. Och det finns också möjlighet att få mat och någonstans att sova. Men sen så erbjuder man också andra typer av hjälp och stöd. Så man delar upp fattigvården i den inre fattigvården som är den här typen av arbetshus eller försörjningshus. Och så pratar man om den yttre fattigvården där personen fortfarande bor kvar hemma men kan behöva stöd i form av mat eller ibland också i form av arbetsmaterial som man då ska, man kan sitta och arbeta hemma och sen så säljer man vidare det man har gjort. Och det första försörjningshuset eller fattig- och försörjningshuset i Göteborg, det ligger på Smedjegatan och det kallas för Holtermanska baracken. Och det förkortades bara till baracken eller bracka. Och bracka kom sen att bli ett namn för alla typer av fattigvård inom Göteborg inom en ganska lång tid framöver.